du stöd? Svara min. Jo, men den kommer inte stöd. Så stöd du stöd? Vänta, mamma där. Åh, nej, stöd. Nej, svara den. Jag vill titta på telefonen. Jag vill inte bara på telefonen. Mm. Det är sånt. Det är sånt. Jag kör ju. Back. Back. Rubba. Rubba, rubba. Så. Ja, bye. Ja.